Furiren. Den här gården ligger ju alldeles som på beställning. Kan vi bara komma överens med ägaren så ska det säkert ordna sig. Ja, det går säkert bra, Fänriken. Hallå! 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 Hallå, hallå! Ja, ja. Är det ingen som öppnar åt han? Nej. Då är det nog ingen inne. Tack, det hade vi också räknat ut. Ja, vill ni tala vägen kanske? Ja, tack gärna det. Jag väntar lite så kommer jag. Alltså, det var ägaren han, den spelevinken. Ja, han ska nog inte bli så svår att övertala. Alltså, är det krigsmakten som är ute och rekonstituerar terrängen? Ja, god dag, herr... Larsson, Ola Larsson, vad namnet? Fänrik Lövendal. Henrik Lövendal, ja. Fänrik Lövendal. Jag sa Fänrik. Henrik Lövendal. Jo, Larsson, saknar den att vi skulle vilja ha den här gården i en månad för försvarets räkning? Finns här något att försvara? Herr Larsson, hela Sverige är värt att försvara. Småland mig? Jag tror bestämt att Larsson bara kan skämta med oss. Jo då, Småland med. Ja, så hur med försvar handlar det om? Vi vill ha förläggning för två officerare, en underofficer och så för furiren här. Ja, så han är furir han, ja. Givakt! Han har inte varit furir så länge, ser jag. Och så vill vi ha expedition i huset här. Jaha. Rummet där uppe skulle bli lämpligt. Ja, det skulle nog vara lämpligt där, ja. Och så skulle vi vilja förlägga cirka 200 meniga i dungen där borta. Var? Där, dungen. Två fingrar vänster. Dungen kallas dungen. Vad kallas dungen? Dungen. Usch, det var inte lite intelligent. Vad ska jag göra där då? I dungen. De ska tälta, herr Larsson. 200 man? Oh. Det räcker inte med ett tält. Och så har vi 30 lastbilar. 30 lastbilar? 30 lastbilar, ja. Det är många lastbilar. Det är 30, kan du skriva. Och så är betalning enligt gängse tariffer. Jag kan tänka det, ja. Så Larsson har alltså ingenting emot att vi förlägger kompaniet här? Nej, det rör inte mig i ryggen. Det var utmärkt, det är en liten... Det får vi tala med ägaren om. Ägaren? Ja, Nils-Erik Kristersson. Det är han som har omgården här. Ja, men ni då? Jag hyr bara detta undantaget här och Nils-Erik, jag har mitt lilla skomakeri här. Så. Det kunde ni väl för bövelen ha sagt med detsamma? Ja. Men det var ingen som frågade mig. Ska det vara en halvsuling? Nej, tack. Då måste jag in och fortsätta med Peter Källastrypades tafler. Ja. Annars blir de aldrig färdiga. Så. Vilka bra jag... Ursäkta mig. Ja, för all del. Jag går in. Jag grönar på mig. Var det 30 bilar? Ja, stämmer bra det. I tält? Ja, han var en lustig farbror den där. Nåja, vi får försöka få tag i den där Kristersson istället då. Jag tar en titt på husets baksida och furiren stannar kvar här ifall någon av gårdens folk skulle dyka upp. Ska jag ske, Fänrik? Jo, nej, ja. Kötthuvud. Människa. God dag. God dag. Nej, men tjena, hejsan, hallå, lilla Stina. Nej, Stina. Nej, nej, nej. Jag heter inte Stina. Jag heter Emma. Han har med dig att göra, förstås. Ja, vi kommer ha en hel del att göra med varandra, vet du. Ha, har jag väldigt svårt att tänka mig. Nej, men säg inte så, min sköna. Jag ska nämligen bosätta mig på gården en hel månad. Va? Det här är nämligen ett väldigt viktigt strategiskt läge för krigsmakten, det här. Detta? Amen. Ja, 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 jag fattar. Inte mer än en halv kilometer till dansbanan. Och gott om vilja att tösa er också, så det begriper jag nog. Ja, nej, nu var det inte det jag tänkte närmast på. Nej. Nej, jag trodde Kara tänkte på sånt hela tiden, ja. Nej, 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 nej. Jag tänker på det hela tiden. Alltså, ja, men då så. Då kan vi ju... På dans. Dans, alltså, ja. Kan vi göra det. Stay. Kolla där, jag är inte sån som du. Det är våran Fänrik, han är görschysst. Åh,
vilken tjus jag är inom Gud. Den skulle man inte kunna neka mycket. Nej, det skulle man inte. Goddag, fruken. Är det möjligen bekant var herr Kristersson befinner sig? Kristersson är i stan. Ja. Är det kanske också bekant när han kommer tillbaka? Ja, han kommer idag. Om han inte stannar till imorgon, för då kommer han till idag. Då blir det nog med tåget och inte med bilen, för den gick inte igång, sa han. Så det blir nog med tåget. Annars han var tillbaka nu om han inte fick skjuts med dem förstås. Det är säkert mamman i kyrkan att kommer han till idag så kommer han imorgon om han inte kommer igår förstås. Men jag har ingen aning om vilket tåg. Men säkert är att det kommer jag precis. När som helst kan han komma här. Ska jag ta om det? Nej, nej, det är glasklart. Jaha, då kanske vi två ska komma tillbaka lite senare. Det är nämligen så, förstår fröken, att vi hade tänkt att förlägga ett kompani soldater här. Oh, ja, tack! Eller ja, det sa ju han. Ja, så fröken kanske skulle vilja ha vänligheten och hälsa herr Kristersson att Fenrik Lövendal har sökt honom. Ska visst det göra, Fenriken. Tack. Varsågod. Jaha, då är föriden ledig för idag. Mm. Tack, Fenrik. Adjö då, fröken. Och på återseende. Hemskt gärna. Tack. Gud vad han var tjusig och gud vad han var lik Dimmornas bro. Ja, men nu är han borta med vinden. Säg mig, har vi inte något litet mysigt kafé i närheten? Ha? Nej, det har vi inte. Det har vi inte? Nej. Okej, jag fattar. Ja, var han kaffesugen, sa han? Ja, det är bara förnamnet. Ja, det är ju hårt ransonerat och så, det är det ju, men... husbondsfolket är ju borta, så han kan ju följa med mig in. Ska han få sig en balja rävagift? Åh, Emma, du är en ängel. Ja, passa dig för vingarna då. Hej, gott att komma hem. Ja, stan är väl bra, men det ligger så förbannat avsides. Yes. Det var tur inte den gick upp på vägen in, för då hade grisen smetet. Ja, fan, en halv gris springer inte så långt. Han måtte la välta i korvorna. Ja, det är nog själv. Fan, de ska lägga stationen en halv mil ifrån min gård. Jo, stortåa är kvar. Det är nästan mer än ni kunde tro. Hallå. Hallå på dig själv, skomakare. Så är vi kvitt. Ja, så du är hemma nu, Nils-Erik? Ja, syns jag inte? Jo, för att se dig tjockhavet behöver ni inte ha ögonglas precis. Det var ju tur, så slapp du slita på dem, din snålhög. Jo, det känns som det är 5 år på den med. Jaha, hur är det i stan nu för tiden, Nils-Erik? Och du, det är precis dubbelt så dyrt. Ja. 80 öre för en sup och 60 för en pilsner. 60 öre för en pilsner? Ja. Var ska du sluta? En falla dricka vatten. Ja, nej, fan heller. 70% av människan består redan av vatten. Ja. Och hur går det på vintern när det fryser till? En riktig krackelerare ju inombords. Ja, så du säger det? Ja, det sa jag precis nu. Det var jag som sa det nu. Ja, gjorde du något bra affär i stan, Nils-Erik? Jag vill inte göra några affärer nu när allting är ransonerat. Ja, så du säger det. Så? Du vill ha dig en dragnagel, din snålpatta? Ja. Det bedrog dig, min gosse. Någon traktering blir det icke. Jaha då. Så då gjorde du ingen affär i stan alls då, Nils-Erik? Då har du alltså skinkorna med dig hem igen. Skinkorna, ja. Ja, det är klart. De åkte ju med på taget. Ja, äggorna du hade med. Sätter du på äggorna med kanske? Nej, ägg och skinka. Det är klart du ska ha den liten geting, Ola. Jag brukar inte vara snål. Nej, du brukar inte vara snål. Det brukar du inte. Kom så.
Fy jäsniken vad den smakar bra, den religiskiten. Det är prima jordbruksprodukter. Det är riktigt härvar i halsen nu. Vi talar en till när vi ändå har byxorna nere. Ja, akta så inte äggen trillar ut bara. En i vart ben. Ja, en i vart ben. Nu Nils-Erik, en skulle vara 1000-foting. Vi skulle måda och skomakare. Den satt jädra rimmen i samma ben. Ja, jag satt la och hälla åt det hållet så han ramlade i jorden. Ja, jag ska sätta på höger röv en gång så vi ser om inte... Ja, tack ska du ha nu, Stirk. Alltså. Åh, vad jag är lycklig. Nej, jag får la fortsätta med Peters tofflor. De kan la vänta lite. Ja, förresten, väntar du besök? Nej. Annars har de redan varit här. Va? Vem? Det var två militärer och sökte det. Militärer? Fan vill de med? Jag är inte försvarsminister. De ska ha militärförläggning här på din gård. Vad sa du? De ska ha militärförläggning. Ja, jag hörde. Men vet du vad jag säger om dig? Nej, men jag kan tänka mig. Vi ska inte ha någon militärförläggning på min gård. Ja, det kan du aldrig hindra. Py sketen, jag är en fri människa i ett fritt land. Här ska inte bli någon militärförläggning. Kom du dig ihåg. De ska ha expeditionen där uppe. Expedition i sovrummet? Ja. Nu tror jag smäller av. Ska de inte ha resten på skethuset med kanske? Nej, det sa de ingenting om, men det kan ju du föreslå. Ja. Det är ju ett jädra straff att sitta i den lukten. Ja. Det var det ju. Jag sa på. Han är hemma nu, ja. Ja, det är så här att här har varit två officerare och sökt han. Ja. Oh, jag har den äran att veta det. Ja. Och de ska bo här med en månad. I helsike ska de bo och inte här. Och de var hemskt rara tycker jag faktiskt. Yes, de var hemskt rara. Med migranten alla oäktingar ska försörjas. Nej, nu ser jag. Det var det fräckaste. Att inte husbon skäms och beskylla mig för att göra någonting. Tack för kaffet, Emma. Va? Det var... Ursäkta mig. Är det här majoren som har varit på mässen kanske? Ha? Är det den här lilla Lottan som har öppnat marketenteri? Ja, fröken Emma var så vänlig att bjuda på en kopp kaffe. Jaså, fröken var så vänlig att bjuda på mitt kaffe och mitt bröd. Det var allt en däckla snäll fröken. Det behöver inte vara någon bjudning, farbror. Jag kan betala för mig. Här är en krona, du. Varsågod. Ja. Är det inte en krona? Ta den, Nils-Erik. Håll käften med dig. Hör han här, herr generalmajoren, som har så gott om en krona. Vet han vart den vägen leder? Ja, den leder hit till gården. Det var fel, Gasselelle. Den leder bort från gården. Här svinner från min ägen med samma. Ja, lugn, farbror. Tänk på hjärtat. Och förresten, det som blir över på en kronan får källarmästaren behålla som dricks. Jag är inte snål. Kjell Veppen! Kjell Veppen! Det var en rolig... Nej, nu börjar det. Nu ska man börja förolämpas och trakasseras på sin egen ägande skog. Nu kan du ta kronan, Nils-Erik, för nu... Du tösaslyna! Om du som en gång till drar hit en militär till gården, då åker du härifrån. Och då ser det visslar om hållfötterna på det. Ja, det är lugnt. Jag kan gå med samma om det ska vara så. Passa det. Nej, här är upprörande. Jag får ha en konjak.
2000! Fan, jag blir arg. Ja, jag blir arg, jag med. För förbannade fruntänner. Gillar hon mig det? Ska jag bara ha en halven? Du är bara hälften så arg som jag. Nej. Nej, jag är dubbel så arg. Jag har inte varit arg. Skål! Ja. Ska du inte ha en krona så tar jag allt. Inga sketna fingrar i maten. Den ska generalöversten ha igen. Jag tar inte betalt för den slår kaffe om fattig soldat. Även om kronor var bra att ha nu när tågresan blev så dyr. Ja, ja det, varför tog du inte bilen till stan? Bilen? Ja. Den går inte. Ja, det kanske är något med gengasbrännaren som har. Du rör inte panna. Vad har du i tanken egentligen? Härom kvällen tyckte jag det lät som det puttra. Jag håller på med sån där hobbys. En hobbys? Jag liksom forskar lite liksom. I gengastanken? Ja. Genforskar du? Ola, kom. Det ska bli prima konjak. Ska du göra redigt brännvis? Hon kan höra det. Kan höra vadå? Jaså. Nu syps hem mitt på blanka förmiddagen. Nej, då vi tog bara en liten välkomsthut, jag och Ola. Ja, välkommen hem, Nils-Erik. Åh, tack. Ja, det är inte det med Matilda, om du är så sugen. Gör dig inte rolig, Nils-Erik. Har du sett mig dricka sprit någon gång? Nej, men hon smygpimplar lättika så sur som hon är. Sa du något, Ola? Nej. Ja. Ja. Jag sa att jag ska köpa hem ättika. Här är myror. Ja, ättika ska ju vara bra till myror. Och gurka. Nej, jag får in och fortsätta med Peters tafflan. Tack för välfungnaden, Nils-Erik. Jag har ingen osmak. Jag gör med det, Matilda. Sa du någonting, Matilda? Nej. Det var konstigt, jag tyckte det osa bränt. Höj hyran. Ja. Hur gick det för dig i stan då? Jo, det gick fint, Matilda lilla. Du förstår, grosshandlare Blomqvist, han köpte alltihop. Ha? Jag fick 10 kronor tjagot för äggna och 50 för skinka. Så du... Inte mer än 50 kronor för skinkan? Oh, det är ju rena välgörenheten. Nej, men det kan vad det har du pengarna då? Pengarna, det flög dem. Ja, just det var så sant. Vad sa Blomqvist? Skulle han ha fler grisar? Shhh! Vad är det? Kan inte aktionera ut grisar med megafon. Jag vet du att en svensk tiger. Jag var i alla fall med dig som han gör svart. Ja. Men vad sa han då? Jo, han kan tänka sig en arvig gris till. Ja. Så vi får slakta på måndag. Ja, det möter inget hinder. Nej, vi får hoppas det. Hoppas? Syftar du på något särskilt? Jo, du Matilda. Det är tal om att vi ska bli begåvade med en militärförläggning här på gång. Militärer här? Mm. Nej, det blir ingenting med den saken. Nej, men för en gångs skull så är vi ju överens. Fattas bara att här skulle springa en massa ohängda knäktar. Mm. För där var hela gården och belägra alla fruntimmerna. Sa du alla, sa du? Ja, jag sa alla. Flinar du åt? Det skulle jag vilja se hur den knäkten skulle vara utrustad så skulle våga sig på att belägra det. Du är mer ointaglig än Stalingrad. Ja, just.
Kristersson, ett ögonblick. Så är det landsfiskalen som kommer och hälsar på. Ja, det blir ju inte så ofta nu. Sen han... jam. Det tog precis slut. Alltså, nej, jag tittar inte på den. Så det var inte det. Du kanske har kommit för att räkna mina grisar igen, din snultvåt. Nej, nu ska vi ta och glömma alla sådana gamla dumheter. Jag vet ju att du inte sysslar med svarta börsaffärer. Nej, jag vet ju att du är solidarisk mot samhället. Vill du påstå att jag är en idiot? Nej, jag sa att du var solidarisk. Det är ju samma sak. Va? Vet inte du vad solidaritet är? Ja, såklart jag vet vad solidaritet är. Jag är ju polis. Solidaritet är... Ja, ett land som... eller som danskar, eller som... Ja, det är alltså... Det är inga nötta till du står där och togar, för du kommer inte på den då. Jag ska ta dem för det vad solidaritet är. Du har en säck kaffe. Hur fan vi... Eller det har jag inte, menar jag. Men vi antar att du har en. Jaha, rostat. Ja, det kvittar. Nej, orostat håller aromen mycket längre. Ja, då antar vi att du har en säck orostat kaffe då. Och jag har inget. Inte det. Så vi antar det. Alltså, ja, men du har va? Kan kalla henne, jag har några små bönor liggande någonstans. Rosta det? Ja, det kvittar när vi bara antar. Ja, men det är så idiotiskt, vi ska anta att jag har kaffe, jag som inte har något. Och så ska vi låtsas att du inte har, du som har det. Så bara sitter med halsbränna för fan. På tal om det, hur har du det med hjärtat? Inget fel på mitt hjärta. Om det inte har blivit värnskatt på bra hjärtan förstås, får de ett förbannat ordet. Ja. Nej, jag ville bara vara säker på att du inte får hjärtslag nu när jag kommer med mitt egentliga ärende. Inget fel på mitt hjärta. Bra, för jag har fått i uppgift att organisera hemvärnet här på orten och du ska bli min biträdande troppchef. Ja, du kommer att passa utmärkt. Landsfiskalen förstår inte jag. Har fått skoskap. Oj då. Och så är jag skotträdder. Oj. Rabis. Rabis? Ja, det passar ju utmärkt. Då kan du bli våran vakthund också. Jag har nog med att sköta landets foderförsörjning. Det här går jag inte med på. Ja, jag väntar i skolan klockan 17:00. Då får du vänta. För här är en som inte tänker vara med i något hemväg. Adjö. Helt jävla arbete vad man gör. Och man tittar, och tittar där, ja. Där, kom till lille landsfiskal. Kom till lille lands. Kom till lille... Hallå. Alltså, Ola. Ja, det var ju bra att han var hemma. Ola, du ska vara med i hemvärdet. Får jag vara med där? Rent gratis? Va? Går du med utan att bråka? Ja, det ska han tro. Jag hade jag inte fått vara med hade jag blivit ledsen. Jaha. Ja, jo, alla mina förfäder, de var krigare. Jaha. Men min stamfar, han föddes under 30-åriga kriget. Ja. På förmiddagen. Ja, det är bra. Han kan komma ner på skolan och prova gasmasker och utrustning. Det är lite för jag undrar för den har geväret hemma i mellankrigerna. Ja. I själva pausen. Ja, bara han sköter sin vapenvård. Det vill säga slutstycket måste ju förvaras separat. Ja. Slutstycket? Är det nog för Nils-Erik så hans lilla gris där inne nu? Men här ska Nils-Erik vara med i hemvärnet? Ja, självklart. Ja, så. Han vill ju inte. Nej, det är konstigt. Fast han alltid är runder under fötterna ska han alltid gå på tvärs. Det kan så vara, men det hjälper inte den här gången. Han ska vara med. Ja, han kan gott behöva röra på det svarta fläsket lite. Det där hörde jag inte. Han kan komma ner på skolan klockan 17:00. Ja, jag kan komma för 1500 om det bara är priset. Då ska han bli militär då. Herre, min dag så roligt. I vakt!
manöver. Militären tar vad han behöver. För här kommer generalöverste major Ola Larsson i sin flygande fästing. Och då är det krig. Då är det... Då är det... Då... Hej, Matilda. Här är myror. Jag ska hälla ihjäl dem med ättika. Men nu måste jag nå in och fortsätta med Petters tafflor. Annars blir de all... Det kommer ju Petter. Ola! Hej. Nej, Petter. Hej. Jag sa inte att de skulle... Jag var precis på väg in till dina tafflor nu. Va? Till dina tafflor. Ja, ja, ja. Det är jättebra, men... Ja. Har du sett Emma? Emma? Ja. Emma? Ja. Ja. Alltså? Det kan du tro att jag har. Ja, vad... Sätt den. Du förstår, Peter. Nu får du nog passa på dina inteckningar på det där stället. Du förstår att Emma har börjat att omgås med den förstärkta försvarsberedskapen. Så nu kan du nog inte vara så säker på henne. Men menar du att Emma skulle vara otrogen? Nej, inte otrogen. Det har Ola knappt hunnit än. Men du förstår, vi soldater, vi är så till att sägandes oemotståndliga. Vi soldater, vi ser... Döden i vit ögat på dagarna. Och kvinnan i blå ögat på kvällarna. Och det kommer ju Emma nere vid hagen. Då kan du själv reda ut förhållandet. Jag drar mig tillbaka i spridd ordning. I vakt! Usch, det kommer att fungera fint. Han har det bra, han. För han är inte riktigt klok. Men det är klart. Inga rök utan eld. Men här ska nog inte låtsas om något. Nej, hon är ju en fri människa. Jag äger ju inte henne. Hon får ju vara med vem hon vill. Nej, eller... Jag säger ingenting. Får du vatten med vem? Jag bara frågar! Är det med dig? Och vad var det igår kväll om jag får fråga? Igår kväll? Ja. Du som har lovat att gå genom eld och vatten för min skull och så kommer du inte när vi har stämt träff. Det regnade. Märkte jag väl. Men jag ska inte besvära mig mer för din skull. Var du så säker på det? Jag har hört att du har annat sällskap nu. Alltså? Det har du hört, ja. Du trodde väl inte att jag kunde få någon annan än dig, va? Jo, visst är det så. Säg det. Mimimimi. Förlåt mig! Nej! Jag vet inte, jag har med mer än det att göra. För vet du en sak? Nu har jag min egen lille krigare. Någonstans i Sverige. Jaha! Nej, men då ska väl inte jag besvära dig heller mer. Aj! Petter! Nej, vi har ingenting mer att prata om. Mellan oss är allting avslutat, avsågat. Aj! Ja, så ska det vara på det viset. Då ska jag missa... Emma? Vad vill du? Vad du vill? Ja, du ropar ju på mig ju. Jo, det är jag. Ja, du ropade Petter, det hörde jag. Ja. Vad vill du då? Jo, du Petter. Men när du kommer ner till handelsbon så kan väl du be att springpojken kommer hit med ett halvt kilo salt. Ett halvt kilo salt? Ja. Ett halvt kilo salt? Ja! Är det allt? Efter 2 års förhållande. Snudd på intimt. Det var det grövsta. Det grövsta? Nej du, det ska vara det finaste. Saltet alltså. Jävla skit. Ja,
Men tänk, fröken Greta, ett så konstigt sammanträffande. Ja. Så det är här du bor? Ja, det är farsgård här. Där och där och borta. Världen är bra liten. Ja. Tänk, jag som har sökt förgäves efter dig i 2 år och så möts vi på det här viset. Det måste vara ödet. Men är det sant, Bertil? Har du sökt efter mig i 2 år? Ja. Oh, ja. Jo, jag har ju aldrig kunnat glömma dig. Inte sen den där studentbalen på Hallands nation för 5 år sedan. Men du kanske inte minns det. Jo, Bertil. Jag minns. Ja. Nu när jag har träffat dig igen så är det kanske för sent. Nej, Bertil. Nej, det är inte för sent och inte för tidigt. Det är lagom. Så då finns det fortfarande en liten chans? Kanske det. Oh, älskade fröken Greta, ni gör mig så lycklig. Kom, Bertil, så går vi och sätter oss vid pumpen och hånglar lite. Du har alltid varit så härligt frispråkig. Ja. Vi kanske skulle fortsätta där vi slutade för 5 år sedan. Ja. Minns du? Jag viskar något i ditt öra. Kommer du ihåg vad det var? Ja, då, det minns jag. Du sjöng någonting. Mano du sole, più bello è ne, o sole mio, sta in fronte a te. Ska du med bussa till... herr Kristersson! Håll käften, din förbannade Norvalp! Norvalp? T-Norvalp, sa jag! Försvinn här från gården och du får en hagelskärm genom hovet! Nu vet du inte vad du gör. Tig, flicka! Du är inte ett dugg bättre än de andra tösaslynorna. Falla för första bästa uniform, det hade jag inte trott. Håll käften, har jag sagt! Och försvinn! Är du inte bort innan jag räknat till 3, så räknar jag till 4. 1, 2! Hallå? Landsfiskal, vad gäller saken? Jag har landat ett utländskt flygplan borta i mossen. Ett utländskt flygplan? Jag tar befälet. Sammankalla genast hemvärnet. Hemvärn? Aj, fan, det har jag inte riktigt hunnit. Det har kommit massa jävla mitt emellan grejer. Jag har cyklat runt här bland bönderna. Röven hänger som ett trasor där, riktigt. Och assistenten, han har ju börjat på jazzballett. Nej, då får vi bestämt klara oss så gott vi kan själva då. Då kan landsfiskalen följa med mig då. Ja, det gör det. Och det gör kanske herr Kristersson med. Han får säkert bättre användning för geväret där borta. Dra åt skogen! Nej, det är inte skogen, det är mossen som fanns. Följ mig! Ja, jag kommer där som ett jävla dåligt klistermärke, ska man se. Du får följa med dem. Det kan du tro att jag inte gör. Slyna! Nu är du inte riktigt dig själv, du vet inte vad du sist. De kallar mig för sånt. Nej, Greta! Släpp geväret, Greta! Den blomma löken! Greta! Stanna, Greta! Ät ben, jävla hund. Emma, nej. Oj, vad det donar här. No.
Hallå, hallå. Ja, god morgon, Ola. Ja, men god morgon. Nu på det, Petter. Alltså, du är uppe med händerna. Ja. Ja. Ja, jag tänkte höra om mina träskor var färdiga. Nej, inte riktigt än. Nej, de är inte det faktiskt. Du vet, Peter, den får inte sitta i fred så långa stunder nu för tiden. För rätt som det så ska han ut och fånga utomländska flygplan. Och... Jo, vad var det för historia? Jag hörde nere i handelsbord. Var det Nils Erik som fångade flygaren? Ja. Nej, det var jag som omringade flygmaskinen. Ja. Då hade flygaren redan kroppet ur maskinen och låg med huvudet i Nils Eriks ragåker. Där man då höjde om ett vapen. Ja. Högafflen då. Och skrek, halt annars scheissenich. Usch. Ja, men han begrep nog inte vad jag sa, för han var nog inte engelsman. Utan han fortsatte in i ragåken med huvudet för. Ja. Och det var då. Det var då Nils Erik fångade honom. Ja, han hjälpte mig rätt bra då, och det gjorde han ju lite då. Men det var inte svårt, för pojken var ju vetskrämd. Jag hade den ju på kornet. Ja, på kornet? Ja. På högafflen? Det är så att inte du begriper det på strategi. Utomjordingen visste inte att det var en högaffel. Han trodde naturligtvis att det var en kamouflerad rakethjulspruta. Ah, ja. Ja. Vad hände sen då? Det var inte mer sen. Det var, Henrik Fendrik tog hand om pojken, så nu ska alla impregneras. I något fångläge. Ja, kriget är hårt för oss alla. Nej, ja, inte alla. Inte för dig och din far till exempel. Det är inte så hårt. De sitter på handelsbo om dagar och räknar strösocker och mäter fläsk. Du, jag har suttit långt fram på nätterna och slickat kuponger. Ja, tungan är nästan skinnflodd. Ja, jag tänkte jag själv att sitta där och slicka tusentals sådana märken. Och så får man vara försiktig så inte man sväljer. Ja, den risken finns ju naturligtvis. Ja, den finns. I julas så skulle inte våra springparker hjälpa till och slicka. Han svalde 800 poäng fläsk, 10 tvättpulver och en hel låda stearinljus. Det var en jädra blandning. Att han fes. Ja, det är klart. Kriget är hårt för oss alla. Det är det, men värst är det för oss nere vid fronten. Ja, hur har du det med Emma nu för tiden, Peter? Emma? Emma? Nej, gjort slut. För evigt alltså. Ja, hon fjantar hon runt med den där furiren, va? Så tål jag bara inte, va? Nej. Ska inte se åt henne. Inte ens om hon faller ner med mina nakna fötter och kysser mina träskor. Om de blir färdiga. Så. Du säger det, Peter. Ja. Hej på dig. Hej. Emma. Är du på väg till handelsbo? Håll slabben! Hon var på väg till handelsbo. Jaha. Nej. Jag får väl gå. Det är kanske inte så bra. Nej, men jag har lovat far att vi skulle inventera, så jag måste gå ut. Peter? Men vad är det nu för någonting? Jag tänkte bara så påminna så att du inte glömmer att tvätta fötterna. Hur då? Nu ska jag pussa dem, för hon har sketen i ansiktet. Ja, den kärleken. Ola? Ja? Är du ensam? Nej. Va? Du är mig. Ja. Det är en sak som jag skulle vilja tala med dig om, förstår du? Va? Har du haft påssjuka? Påssjuka? Har du haft det? Ja. Det hade jag i skolan, ska jag ta dem för det, så det är rätt. De andra pojkar hade påssjuka, men jag hade en stor jävla säck. Men då får du ha det igen.
Nej. Jo. Nej, det går inte så. Du har han hatat en gång, kan du inte hata igen. Jo, du kan, Ola. Nej. Jo, du förstår, jag har fått en jädra bra idé. Vi kan gå in i huset så kan vi ta... Nej, det går inte. Vi går inte det så får vi prata ostört. Kom nu. Nu begriper jag ingenting och knappt dig. Tror det gör du snart. Kom nu. Vad är det för någonting du ska göra? Jag sa att jag har fått en bra idé. Kom. Vad för idé? Kom, jag... Det var en jävla bra idé. Nej, men god dag. Herr Blomkvist. Nej, men tänk att grosshandlaren tittar ut till oss ett slag. Ja. Så roligt. Ja, nöjet är helt på min sida. Ja, det är ju underbart att få komma ut på landet så här och andas fel. Med lite stab och främmande. Ja, visst, ja. Och tänk så skönt för Greta att få lite bildat umgänge. Ja, hur är det med fröken Greta nu för tiden? Det är så bra, så tacka så frågan. Ja, säg, fru Kristersson. Ja. Tror fru Kristersson att jag har några chanser hos... Hos Greta? Ja. Ja, yes. Naturligtvis. Ja. Ja, men det är så fin och nobel man som grosshandlaren. Han har väl chanser överallt. Ja, jo, fast jag tycker nog hon verkar lite kall och avvisande mot mig. Ja, men det vet man väl hur det är med unga flickor. Yes. Ja, man var ju själv likadan en gång när man var ung. Ja. Yngre! Ja, Kristersson, han fick missa springa efter mig i 2 år. Ja, det kanske bara är fråga om en viss blygsel. Ja, det är klart att jag är lite blyg. Ja, från hennes sida alltså. Jaså. Ja, för hon har ingen annan. Nej då. Greta har aldrig frågat efter någon krane. Ja, men det var ju bra. Då kan jag fortsätta hoppas då. Ja, för alla en del. Ja, fru Kristersson, det var sak till. Hur är det med svinet? Med svinet? Jag har ingen aning om vad min man håller hus. Jag menar grisen. Jaså, jag trodde han menade mig så tokigt. Nej, gossanan. Nej, vad står jag tänker på? Ja, vad... Ja, du, vi bryr oss inte om det där. Nu går vi in och så ska vi ha oss en bit mat, gossanan. Ja, det skulle smaka. Ja, han är väl hungrig. Med en bit efter den långa resan. Ja. Fru Kristersson. Ja. Ja. Tack ska ni ha, pojkar, för hjälpen. Det var snällt av er. Ja, jag har inte klarat själv, Emma lilla. Nej, den är allt bra och stor, din. Ja, det är större än det där futtiga paketet i alla fall. Njut. Ja, det kan så vara. Men det här är i alla fall det viktigaste. Mm. Kan man inte anförtro vem som helst. Hörde du, viktig Peter, passa dig väldigt noga. Var ska Fenriken hen? Fenriken? Vad såg du, Fenriken? Nere på vägen. Ha, letar han efter mig förstås. Ha. Har du tur, Putte Fnask, va? Vi ses sen, Emma. Är det någonting jag vill ha, den uniformerade idioten? Kalle är faktiskt ingen idiot och du bara svartsjuk. Svartsjuk? På den korkskallen? Vem som helst kan ju lura honom. Du såg ju själv, jag sa bara vad ska Fenriken hända, så försvann han som han hade eld i stjärten. Vadå? Det är som du lurar han. Var inte Fenriken där nere då? Nej! Han sprang som Gunder Hägg på upploppet.
Jaha, du kanske inte tyckte det var så kul. Nej, det kanske jag inte tyckte. Att inte du skäms. Hon lurar försvaret så med en massa falska uppgifter, din kvissling. Ja, men Emma. Nej! Vill inte jag prata med mig? Emma, vänta lite. Skomakan, då vet du vad som gäller som vi har kommit överens om. Ja, du är välkommen med fler sanna idéer. Ja, så Peter, ja, det var ju synd att du hade så brått. Men du kan la titta in en annan dag så får vi talas vid då. Brått? Jag har inte... Tid. Du har inte tid. Adjö med. Emma? Adjö. Nej, det sa jag så. Jo, det är en sak som jag skulle vilja prata med dig om. Så du... Jaha, det är inte om det där kaffet jag bjöd på, va? Nej, jag var lite argsinter då. Det ska du inte bry dig om. Nej, det här gör naturligtvis ingenting om du så hade bjudit sig självaste generalmajoren på en kopp kaffe. Nej då, inte alls. Utan det är något annat som vi skulle... Har du haft påssjuka? Va? Har du haft påssjuka? Ja, det har jag haft. Så det tror du? Tror? Nej, det vet jag. Hur tror du att du vet? Ja, vi går in i huset och får vi förklara begreppet. Nej, det går inte. Det är för. Vi går bakom ladan istället. Kom nu, lilla tös. Bakom ladan? Oj. Ja, kom nu. Ja, men så kom då. Ja. Men jag går inte med på vad som helst. Eller vad fan, det kan jag väl göra. Det är så jädrans fel. Men det här ska han få för. Var det något eller? Om det var något. Jag ska vrida nacken med Petter. Nej, så du. Han lurar mig. Men det här ska han få betala för. Vad vill föriren Petter? Vad vill Petter? Ja. Han lurar mig. Han sa att fänniken kom där ute på vägen. Ja, bara för han skulle få bli av med mig och bli ensam med Emma. Det var en lurig jävel. Ja, det var det, va? Ja. Men vänta ute, jag får tag på honom. Då ska inte han luras mer. Då ska jag göra slarvsylt av han. Ja, den blir la kupongfri. Man kan inte föriren vänta med dig och slå honom till Peter har varit här och hämtat och betalat skatträskor. Jo, det kan jag göra. Annars får jag inga pengar för dem. Nej, vänta, står du och lurar den där gubben? Den passar där noga, din lille gubbstrutt. Den kommer ju Peter på vägen, hör jag. Ja, tack så då. Nu ska han få. Ja, han lider inte av något överflöd på intelligens, den. Tänkte lura jag honom, gör mig. God dag, herr Larsson. Tack för hjälpen igår. Ja, just det. Jag har med flygaren. Ja, jag stack en i mellangärdet med skut. Ja, gjorde hon, tror jag. Det gjorde det säkert. Ja. Säg, Larsson, har han sett herr Kristersson idag? Ja. Eller nej. Eller vilket är bäst? Ja, det skulle ju vara ganska bra med sanningen. Jo, han gick bakom ladan. Där bakom. Då kan jag söka honom där. Och för i Malmberg, har han varit här nyligen? Ja, han har varit här precis nyss och han kommer nog snart tillbaka, är jag rädd. Meddela honom var jag befinner mig och be honom att söka upp mig omedelbart. Det var ett jädra rännande du var här idag. Jag hinner aldrig få Peters att ha det färdigt på detta viset. Har jag då bilen? Bo! Näckliga lilla skomakare, den försökte lura mig. Men nu ska du få en halssugning som du sent ska glömma, gubbe. Fenriken var han och frågade efter föreningen. Han är bakom ladan, omedelbart och chaos. Nej. Jo. Nej. Det är säkert du kan lura mig en gång och två gånger, men det är tre, så du gubbe. Nu ska vi bada i Gösselstad. Nej, men det är säkert. Ja, det ska vi göra. Nej. Är du som vänner? Släpp. Vad står på här? Ja, det är föriren här. Han lider av dåliga nerver i överkroppen. Han fräser som en smärklick i stekpanna. Och nu föriren? Jag har alltid haft stort förtroende för föriren. Lagat att han får behålla det i fortsättningen också.
Vi ska inte ställa till med bråk med civilbefolkningen. Är det uppfattat? Av Henrik. Utmärkt. Om en halvtimme så anländer kompaniet med cykel och Furinen tar emot och anvisar lämplig tältplats i dungen. Är det uppfattat? Av Henrik. Utgå. Av Henrik. Utgå. Av Henrik. Ja, så det ska bli militärförläggning här i alla fall. Har Nils-Erik verkligen gett med sig? Ja, jag har inte talat med herr Kristersson idag, men ja, han måste ju helt enkelt ge med sig. Ja, det kan jag veta, han måste. Men det hade ju onekligen varit trevligare ifall vi kunde komma överens på ett mer civiliserat sätt, så att säga. Ja, det hade det ju varit. Är det med kinderna, Larsson? Nej, jag vet inte. Det känns så besönderligt. Jag har känt det hela dagarna. Är det kanske tandvärk? Nej, de är nya. Nej, det känns lite uppblåst, kan man säga. Ja, ja. Då så. Adjö, herr Larsson. Jo, det var så sant. Jag glömde en sak. Lediga. Jo, det var gott. Jag lediga, det är ni med för det är paus. Han här. Oh, det måste vara Gretas mor, förstår jag. Ja, det är det. Mitt namn är Fenrik Lövendal. Det har inte jag bett att få reda på. Är det han som springer efter Greta? Ja, springer efter det kanske inte rätta ordet precis. Han ska låta Greta vara i fred. Han ska inte komma här och förstöra hela hennes framtid med att springa här och spela dyngjohan. Bästa fru Kristersson, Greta och jag... Greta och han har ingenting ihop, kom det ihåg. Och förresten så Greta har i den sällskap. Ja, det har hon haft länge. Och det är en så fin och nobel man hon har fått tag i. Och jag hoppas att han har så mycket vett att han drar undan sina tassar. Jag tycker nog inte att vi ska diskutera den saken på det här sättet. Vi ska inte diskutera den saken överhuvudtaget. Snälla fru Kristersson, lyssna nu. Jag är inte snälla fru Kristersson för honom, kom det ihåg. Och nu hoppas jag att han är så mycket gentleman så han ger sig iväg härifrån. Adjö! Adjö. Nej. Dra lite i duken. Ja. Adjö! Adjö. Jaså? Det är Fendriken som kommer och hälsa på. God dag, herr Kristersson. God dag, god dag. Tack för hjälpen igår med flygaren. Ja, för all del det. Mycket rådigt ingripande. Ja, så har jag gjort det. Ja, nu gäller ju saker förstås. Det är förläggningar, inte sant? Ja, just det. Jo, det. Ja, jag vet ju att herr Kristersson är mycket emot att vi förlägger kompaniet hit, men jag har ju mina order. Ja, så. Ja. Så tyvärr så måste vi... Jag får naturligtvis böja mig för krigsmakten. Ja, så. Ja, det var ju skönt att vi kunde komma överens. Det är en förbannad tur rent av.
Ja, vi ska naturligtvis se till att det hela går så smidigt tillväga som möjligt. En liten underskrift. Vi tar en kopp kaffe medan vi skriver på om det skulle smaka. Ja, tack. Det skulle smaka alldeles utmärkt. Ja, men så varsågod och sitt fram då, Fendriken. Tack så mycket. Tack. Ja. Tänk, det var väl roligt att vi två skulle komma överens. Och så snart. Ja, det var alltid förbaskat roligt det. Emma! Nej, men Emma, som du ser ut. Men vad är det med flickan? Vad hon ser ut? Ja, hon har gått och gnällt över att det har vurket i käfterna. Nu har du brötet ut. Hon kan inte prata, stackars barn. Det är nog passjuka hon har fått. Ja. Gå upp och lägg det. Ja, spring inte här och sprid smittan. Ja, att hon skulle bli så dålig ändå, ja. Jag trodde bara det var som hon gick och stimulerade. Nämen, oh. Är du också dålig? Jag menar, detta är ju en fullständig epidemi. Ja, det är sant. För en stund sedan så klagar Larsson över värk i kinderna. Jag måste bestämt tala med vår stabsläkare om det här omedelbart. Om inte detta genast går över så måste vi nog... Ja, det var ju för sorgligt det här. Hur ska det gå med förläggningar nu? Ja, jag är hemskt ledsen, men jag har ju trots allt ansvaret för 200 mannar i sin mest fertila ålder. Adjö. Sådana problem har ju jag inte med Ola här. Det gick i hand som konjak i det. Ja, du måste medge Nils-Erik att det var stil i påskrycka jag hade. Du skulle bli skådespelare. Sådär. Jaha, det är säkert det. Ja, nu kan vi börja slakta gräser så vanligt igen. Nu när Ovid kommer, det ska lägga näst. Ja. Pengarna, ja. Ja, det är inte så brått. Det var 5 kronor vi sa. Nej, det var 10 kronor. 8, absolut inte med 8. Det var 10 kronor, det sa du. Ja, här har du 10 då. Jädra utpressare. Jo, det var du. Har Emma påssjuka mig? Ja. Ja, Nils-Erik, du är genitalisk. Ja. Usch. Där gick vattnet för Emma, ja. Har du börjat koka i käften på mig? Ja. Du var riktigt duktig, lilla tös. Tack ska du ha. Vad pengarna? Va? Ja, jag ska ha pengarna nu som husbon lovar. 5 man. Ja, fast egentligen var det inte värt med en 3. Jag fick 10. Va? Fick han dubbelt så mycket? Det var ju samma jobb ju. Ja, men du är ju kvinna, förstår du? Ja. Här har du 10 då. Hör du din jävla... Det är så dåligt som satan. Ditt folk. Nils-Erik, jag har rödfärg här inne om du behöver någon som ska ha mässlingen. Ja. Det blev dyrt, men det var du värt. Det är jäkla bra idé med påsasjuka. Ja. De ska inte ge sig på och jäklas med Kristersson. Det har de ingenting för. Nämen Blomqvist, hur är det med dig? Ja, det är bara fint. Ja. Och du mår prima, det syns på 10 mils avstånd. Nu ska jag säga att nu är det uppåt, ser du. Yes. Jag har precis ordnat till så jag slipper ha den förbannade militärförläggningen. Jaha, ja. Jag undrar vad de ska förlägga kompaniet då, månntro? Det vet jag inte, men nu kan vi slakta gräser utan att en ovidkommande ska lägga näsa i blöt. Ja, det var ju fint det, men jag undrar vad fan de ska ha kompaniet någonstans. Intresserar det dig? Nej, naturligtvis. Inte ett dyft. Nej, man kan ju tro det. Nå, har du fått något till liv sen du kom till gång? Din förtjusande hustru bjöd på en alldeles utsökt lunch. Ja. Nu fattas bara kaffet. Har hon inte bjudit på kaffe?
Nu ska käringa få veta att hon lever. Ett ögonblick, Blomqvist. Matilda lilla, vad har du kaffe? Boy, vad gör du här? Malmberg. Just det, Karlsson lille. Jag heter inte Karlsson här. Jag är grosshandlare Blomqvist numera. Jag har en del affärer här inne. Affärer, ja. Svarta som synden förstås. Hur kan du tro det, Malmberg lille? Du känner väl mig? Ja, jag känner dig. Och du är en ful fes, Karlsson. Blomqvist. Du lät mig ta allt förra gången. Det är ett skinn, det räddar du. Ja, men jag kunde ju inte hjälpa med det, förstår du väl? Och du var väl inte bekänt av att jag också åkte in, ha? Nej, men det var ju du som lurade mig till hela den där affären. Ja, nu ska vi inte gräva i gammalt damm. Vad fan, har du blivit allergisk? Du, ligger vid det där förbandet som de ska stationera här, va? Inte sant? Ja. Vad har ni för uppgifter? Jaha, du är i den branschen nu. Spionen lägger pussel. Nej, det är bara allmänt intresse. Ja, vad har ni för uppgifter? Ja, vi ska bevaka en transport med något hemligt som de har smugglat ut ifrån Norge. Jaså, vadå? Ja, det är något de kallar för tungt vatten. Tungt vatten? Ja. Man kan tydligen använda det till att göra ett fruktansvärt sprängämne. En dunk räcker för att spränga hela hallen i luften. Men du, jag måste få ett prov på det där sprängämnet. Ja, men du vet, det kan inte jag skaffa. Det är helt omöjligt, vet du. Du får 1 000 kronor för en liter. Ja, men det är helt omöjligt. Du, jag ska försöka fixa en dunk till Simon. För 1 000 kronor. Du är dyr i drift, Malmberg lille. Det bekymrar mig inte ett dugg. Det tar du nog igen 1000 gånger om. Nej, prat. Jag förlorar på jobbet. Jag gör det av ren idealitet. För det nya Europa. Och dess lyckliga framtid. Ja, vad fint. Pratar du skit igen, du? Men det ideal du har är en tjock plånbok och ett fett bankkonto. Malmberg lille, hur kan du säga? Nu gör du mig ledsen. Tyst, det kommer. Du får dunken imorgon. Ja. Kommer jag igen? Ja. Och här kommer jag med kaffe. Ja. Det ska jag smaka med en kopp nu, Blomqvist. Ja, det är kokt för riktiga vänner. Jaså? Ja. Det är utan det partiet som vi köpte av dig, ser du. Ja. Jaha, ja. Då är det riktiga bönor då. Nå, hur gick det? Träffade grosshandlaren Greta? Ja då, men hon försvann hastigt och lustigt. Hon tycks inte tycka att jag duger. Jo, och då visst tycker hon det. Ja, men hur kan grosshandlaren tro någonting annat? Ja. Hon sa det ganska rent ut. Ja. Varsågoda och doppa han nu här. Ja, jag får väl säga det att Greta har sina egna idéer. Men hon ändrar sig nog snart. Det tror jag inte hon gör. Hon ska ändra sig. Inte sant, Nils-Erik? Det har jag inga åsikter om. Ja, men du vet ju hur gärna grosshandlaren vill ha Greta till hustru. Det är min högsta önskan. Ja, och nu får du försöka påverka tösen lite, Nils-Erik. Mm. Använda din faderliga auktoritet. Nej, stopp och belägg och lägg om valsen. Ja, en skinka kan jag säga till Blomqvist och en halv gris. Och en hel med vad det anbelagar med min dotter. Det är ingen handelsvara. Vad menar du med det? Jag bara menar att svart börs och vit slavhandel är inte samma sak. Så... Vit slavhandel? För tusan sitter... Han kaka! Det var inte meningen att förolämpa grashandlaren, men vad jag vill ha sagt dig är att Greta ska själv välja sin tillkommande. Och den hon vill ha, den ska hon ha, om det så är fan själv. Ett sånt språk! Ni får ju skämmas! Herregud, en sån karen ska behöva dras med. Den här karen är inget fel på. Jaha!
Vad skulle det där för? Nu pratar vi om vad trevligare. Jag tror inte jag tänker prata om någonting alls mer överhuvudtaget på det här stället. Nej, nu går jag upp och packar. Lille gossa, en liten kaka till då, gossa Hanna. Kaka? Ja. Blir han vresig? Blir han vres? Åh, Nils-Erik. Nu har du väl ställt till det. Nu har du kört ut grosshandlaren. Ja, fan, tålar inte höra sanningen så låt en fara flyga. Idiot! Åh. Grisen. Tänker du inte något på grisen då? Grisen trivslar bäst där han står. Ja, men du... Du tror väl inte att grosshandlaren köper grisen nu när du har kört ut honom? Ja, då får han låta bli. Men jag tror inte hans kärlek till Greta är större än han har en plats över i hjärtat för grisen mig. Men fan vet om inte grisen har den största platsen. Du vet inte vad du talar i, Nils-Erik. Jag ska tala om för dig att grosshandlaren, han känner djupt för Greta. Han kommer väl inte att bry sig om någon gris nu när du har sårat honom så? Ja. Förlåt mig! Ja! Att jag brusade upp sådär! Ja, det förstår jag så väl så! Ja, jag förstår ju dina synpunkter också, bäste bror. Ja. Men jag tycker inte den här lilla bagatellen ska fördärva våra affärer. Jag menar med grisen. Eller hur, Matilda lilla? Fru Kristersson. Vad fan, vad hon tystnar av det här äkta kaffet. Jag tror jag får gå in och prata med henne. Men vi två är alltså överens. Om grisen, ja. Ja. Men inte dugg mer. Nej, men det räcker. Så länge. Fru Kristersson. Nej, en ful fisk, den där Blomqvist. Skulle hon inte bryta sig om och göra några affärer med henne? Nu kommer landsfiskaren igen. Vad är det nu på gång? Ja, det var ju tråkigt det här. Tråkigt? Jag vet inget som är tråkigt. Ja, det här med påssjukan, det var ju inte muntert. Påssjukare? Hur vet du att det... Ja, det var Fenriken som var inne om och... Fenriken, ja. Den skvallerbötta. Ja, det gjorde han nog i all välmening. I all välmening, sa Bödlen och hugg huvudet av sin bror. Ha. Har doktorn varit här än? Passjuka går över av sig själv, vet du, doktor. Det är en onödig utgift. Ja, det är tråkigt att det kan inte vara passjuka som grasserar här på gården. Jo, visst han är det passjuka, så du. Det känner jag. Nej, det är omöjligt. Du förstår, Ola här och jag. Vi hade passjukan samtidigt när vi gick i skolan. Det minns jag tydligt. Nej, ser du, då minns du fel. Nej, min själ gör jag icke. Vi brukar tävla vem som hade störst. Och ja, jag vann med 3 centimeter. Alltså, vad kan det då vara för sjukdom då? Vad kan det då vara för sjukdom? Det kanske är någon sorts mul- och klövsjuka. Då blir det synd om dina djur, då blir det nödslakt. Du gärden, det var ju bara Ola Emma som var smålägande. Ja, det är nog bäst att doktorn tittar till kreat... Eller vad säger jag? Sjuklingarna menar jag. Nej, ska ingen doktor hit. Jaså? Jaha, ja. Du får som du vill. Men då får vi vidtaga åtgärder. Åtgärder? Kasta ett öga på den här skylten. Smittosam sjukdom. Ingen äger rätt att lämna gården eller besöka densamma så länge smittorisk förekommer. Överträdelse bestraffas med böter eller med fängelse. I högst 2 månader. Polismyndigheten? Ja. Så det är du som är pappa till det här, din snyltfot.
Här förekommer ingen smittosam sjukdom. För det är bara Nej, alltså jag menar Alltså det är dra åt helvete, men det är ju förbannade skjult. Ja, vi kommer nog inte råkas på ett tag. Du ska få gott om tid och bara guna dig med dina närmaste. Passa dig när jag gör mig olycklig på det. Ja, det var helvete vad rädd jag blir. Nu sätter jag upp skylten här och så ber jag Fänriken sätta ut vakter vid infartsvägen. Militärvakt! Här ska inte komma någon vare sig in eller ut från den här gården. Ja, det tänkte jag blev fint. Ola! Ola! Du hade ju passruka som pojk. Ja, men det sa jag ju till det. Jo, men du sa inte att landsfiskaren också har hatten. Jag kallar för Jesus, kan inte stå här och räkna upp alla som har passruka. Ja, jag har pittesat öfflor och tänker på... Ja, fan, du och landsfiskaren hade den ju samtidigt. Ja, men min var störst. Jag vann med 4 centimeter. Ja, men nu tror landsfiskaren att du har fått mul och klövruka. Ja, så då vill jag ha 10 kronor till. Nej. Nu duger det inte med passjuka längre. Nu måste vi komma på något bättre. Ja, men då kan jag ju ha mässlingen då. Ja, jag har ju rödfärg här inne för 15 kronor. Och så ska jag få som mässlingen så de stänger hela hallen för besök. Det hjälper inte. Du kan inte lura doktorn ändå. Jo, du Ola, nu har vi ställt helt snyggt. Vet du vad det här är? Det är en gård, vet jag. En garantän. Garantän? Visst. Ingen kommer vara så ut eller in innan doktorn har varit och förklarat att var och en går smittofri. Ja, men ring doktorn då. Jo, du är god. Hur skulle jag ju få erkänna allt i obligt åtlöj i hela solen? Vänta, jag kom på ut. Jag kom på ut. Vi kan gräva oss ut. Men vad ska vi göra då? Ingenting. Vi får gå här. Garanterad evighet. Ska vi gå här i resten av vårt liv? Ja. Du menar i 10 år och i 20 år och i 30 år och i 40 år och i 50 år ska vi gå här vi bägge? Ja. Och så när en av oss dör så ska jag gå här 50 år själv. Inne i alla fall Petters adresskor färdiga i alla fall. God natt. God natt med. Ja. Det är för långt och tråkigt. Nu ska hunden gå här och vara insulerad i ett par hundra år. Idiot! Vad tusan är mening med det här? Jag får inte lämna gården. Här förekommer smittosam sjukdom, säger vakten där ute. Ja, det är för sorgligt. Här får vi gå nu i resten av vårt liv. Det är för trams. Här förekommer väl ingen smittosam sjukdom? Va? Nej. Detta tolererar jag icke. Här ska doktor hit. Finns här någon telefon? Nej, vi har käringer istället. Finns här ingen telefon? Jo, det gör det. Ja. Men det går inte att ringa. Nej, Nils-Erik har varit ute i natt och kapat telefonledningen.
Ja, han ställer till mig nu för tret med en fin farbaskad envishet. Ja, men detta är ju olagligt. Man får inte stänga in folk på det här viset. Nej. Vi lever väl i ett fritt land? Ja, det får vara slut på det nu. Ja. Jag prostituerar. Godman. Vad är det här för dumhet? Se till att få slut på den här komedin nu. Så du menar att jag skulle ge mig? Nej, aldrig i livet. Då skulle jag ju bli militärförläggning samma minut. Ja, det är väl inte hela världen med det? Nej, snarare tvärtom. Det var riktigt trevligt med lite små nya ansikten springande här på gång. Då skulle den där sabla Fendriken lägga på slag på Greta med en gång. Nej, du. Jaha, och var är Greta nu om jag får fråga? Hon har inte varit hemma på hela natten. Nej, men det är inte så besynnerligt. Inte så besynnerligt, min dotter. Vad ska hon göra, det stackars barnet? Hon är ju utstött. Hon kan ju inte komma in i sitt trevna lilla hem. Hon är ju utanför spärren. Jag vet fan, det tänkte jag inte på. Ja, det går nog ingen nöd på henne. Tror du inte? Nej, Henrik Fendrik tar nog väl hand om henne. Håll truten på det! Gå efter doktorn då så... Här ska ingen doktor hit. Men hur ska det gå med mina affärer i stan då? Det rör inte mig. Jag ska stämma dig. Jag ska kräva dig på ett stort skadestånd. Stäm du på bara. Det kommer att kosta dig mycket pengar. Det drabbar en som tör det. Jag ska be att få säga upp min plats med detsamma. Ja, så? Ja, jag får inte ens gå och dansa. Man är ju instängd som en råtta i en musafälla och det vill inte jag, så nu går jag faktiskt inte. Du går nog inte så långt. Va? Åh nej. Då kommer jag ju säkert inte iväg och dansa på onsdag heller. Och då snor säkert Maja Petter ifrån mig. Petter, ja. Petter. Jaså, det är Petter som är S-et nu igen. Men du förstår, Petter, får du aldrig se mer. Oj, inte jag heller. Alltså, träskolan står där inne och riktigt längtar efter honom. Det är för sorgligt. Stoppa de här jeremiaderna. Det går ingen nö på er. Fan, vi har allt du behöver här på gården. Jag har slut på nobb. Det skiter jag i. Här ska ingen doktor hit för det. Det här är ju upprörande. Men det är möjligt, men jag ger mig inte tass. God morgon. God morgon på er allesamman. Nu Nils-Erik så går jag bort till Agda på en kopp kaffe. Nej, Matilda, det gör du inte. Det är bara som du tror. Och vem skulle hindra mig? Du, din lille puttefnask! Nej, men den här förbannade envisa träbocken här! Nu får gråsallan ursäkta mig, men jag har lite bråttom. Dra lite i duken. Ja, nej, jag är redan lite sen. Och det är då inte värt att komma för sent till Agdas kafferep. Nej, där ska man helst komma först och gå sist om man ska ha heder och ära någorlunda i behåll. Tänk vad käringarna kommer till att prata om det idag, Matilda. Du kommer inte bli så tuggader, så tuggader, så tuggader, så tuggader. Hela dagen kommer de att sätta, ja i flera dagar kommer de att sätta och rapa. Vad menar du? Rapa och Sverige och rapa och Sverige. Nils-Erik, vad menar Ola? Harvi. Nej, jag får hålla ut till laggon för Kola har troligtvis sketit igen. Vad är det som för sig går här? Det är militären. De har ju för sig förekommer smittosam sjukdom här på gården. Vi är ju inspärrade här och kommer ju inte den för fan. Det är innan doktorn har varit här. Och Vem har hittat på detta? Det har din egen lille... Pjallegobbete man. Nils-Erik. Ja. Jag ska då ut i alla fall. Ja, det står en spärrvakt där ute med bajonett på bössan. Så för en gångs skull tror jag inte du får din välje fram. Detta är fruktansvärt, Emma. Ja, det är... Herregud vad de kommer till att prata, kärringarna. Ja, de har alla kulager i käftarna vid det här laget.
Ja, den här saken, det måste bara ordnas. Jag ska prata med Nils-Erik. Nils-Erik! Jädra faran, se fiska varmare säkert. Ja, är det någon som kan övertala honom så är det Matilda. Ja, hon kan övertala en bengalisk tiger och bli vegan på 10 minuter. Vi får hoppas att hon klarar av det då. Nej, jag får försöka gå ut och övertala den andra vakten här ute. Ja då, är vi egentligen ensamma då, Emma Lilla? Vi går och sätter oss på bänken här. Kom och sätt. Du förstår, Emma. Nu kan jag nästan säga att det bara är du och jag ensamma i hela världen. Och sätt dig här. På bänken. Jag har torkat och gjort i ordning bänken idag. Om inte vi skulle känna lite hur det blev. Det blev inte så dumt. Nej. Jag vet inte hur men det är. Tycker du jag är för gammal? Nej. Det finns ju de som är äldre. Jo, det är klart, men tycker du jag är för gammal för att gifta mig? Nej, det är det. Finns det någon som vill ha dig då? Vill inte du ha mig? Ja! Ja! Nej, fy fan! Nej, alltså, inte så, Ola. Du vet, jag har ju Petter ju. Petter? Ja, du hade Petter, det vet jag. Och det förlåter jag dig. Men du förstår, nu är vi inhängnade. Och då är det inte gott för mannen att vara alena. Och inte för kvinnan heller för den delen. Så därför så ta mig. Va? Ja, men jag är en snäll man och nykter. Ett par gånger om dagen. Och jag ser inte så illa ut när jag är nyrakad och jag tvättar mig varje lördag med såpa. Nej, jag vill inte, Ola. Jag vill inte. Nej, så kan den inte resonera när den är insulerad. Nej, för nu här är jag och Adam. Och du är Eva. Ja, och detta är lustgården, detta. Och här måste vi lägga all vår framtid bakom oss utan någon som helst tanke på barnbegränsning. Vi måste helt enkelt slå våra pasar ihop antingen vi vill det eller inte. Nej, för jag hoppar i brunnen. Gud, så äckligt. Ska jag betrakta dig som ett avslag? Det får du betrakta hur du vill. Peter. Du är så svag för Peter. Du glömmer honom. Om ett par, tre, fyra, fem år. Och då kommer jag tillbaka med min bänk. Vet du, Ola, bara jag haft ett minne av han så hade du... Ja, du kan få hans träskor om du vill. Ja, de kommer ju inte utanför spärren för här går ju inga ledbåtar. Då kommer jag in så... Nej, skit i då. Ja, jag får titta på träskorna då. Ska vi titta? Åh, det är synd om det stackars barnet, men här kommer tröstens ängel. Idiot! Adlar också! Hallå? Tjena. Men hur har du kommit in? Det är ingen konst. Man behöver ta de stora vägarna, vet du. Krypål finns det alltid, ser du. Aha. Du, här ska du få en dunk med det nya sprängämnet. Så. Nej, du var lite försiktig. Min ställa stöt. Och du och jag och gården flyger i luften. Dunk! Och du, sen är det så effektivt. Alltså. Det var ju fint att du fick tag på. Det var ingen som såg det, va? Naturligtvis inte. Men finner man ingen. Då handlar det bara om att ta sig igenom spärren. Det fixar jag, det är en bagatell. Bra. Jag går upp och byter. Ja, en liten detalj i sammanhanget. 1000 kronor. Jo. De ska du få så fort vi kommer över på andra sidan. Ja, okej.
Nå, syster, då var vi väl framme då, ja? Syster? Vad menar du? Nå. Vad har vi? Vad har vi våra patienter, mån tro? Nej, det vet inte jag är på detta stället här. Nej. Hallå, hallå. Söks det någon eller vad? Ja, min gode man. Jag väntar lite då så kommer vi. Den gode mannen känner visst inte igen oss. Nej, Bertil. Vem söks? Ja, först och främst så skulle vi vilja ha tag i herr Kristersson. Han är ju där. Det är han, den gråa där. Ah, god dag, god dag. Mitt namn är doktor Karolinius. Jag är från hälsovårdsnämnden. Jag har inte skickat budet någon doktor. Nej, visserligen inte. Men vi får nog ta och titta lite på patienterna i alla fall. Nej, det går inte för de jäkla har precis frisknat till. Ja. Se som du riktigt sprätter dig i dem. Ja. Vi trodde ju att de hade parsjuka, men det kan ju inte ha varit i deras höga ålder. Vi får nog ta och titta lite närmare på dem i alla fall. Nej, när fröken var så god att ta plats här, så inte stritta emot. Så, sitt. Så där alltså. Och så gapar vi stort. Gapa! Mää! Åh, oh, hygeten! Det var precis vad jag trodde. Det där är en liten bluffanaris på det käkfästa mygelbenet. Nu hon får ha en injektion, syster. Den blir bra, alltså. Fan, det är så roligt! Ja, ja, då tar vi nästa. Nej, vänta lite. Jag var inte sjuk. Nej, det var bara på skoj. Nej. Det var så jävla roligt. Det var min serie. Ja, det var lite dålig var du. Jo, för fan, lite dålig var du. Ja, det var jag. Men nu är jag frisk, nu är jag kärnfrisk. Så vi får nog ta och titta efter lite närmare, tror jag. Så gapa! Gapa, sa jag! Aj, jag är en konservburk! Syster, fram med den stora sprutan! Amen! Ja. Sådär, ja! Så in och... Det var en besker medicin. Larsson fick precis den medicin han skulle ha. Jag ska aldrig bli sjuker mer. Inte ens för 30 kronor. Ja, nu har vi inga mer sjukringar på gång, så nu kan doktorn fara hem. Ja, vi får nog ta och titta lite närmare på herr Kristersson med. Men jag har aldrig varit sjuker. Det är något som vi läkare bestämmer. Så, nu, hur har vi det med spriten? Jo, den är snart färdig. Den står så. Nu så försöker ni lugna ner er och lägg band på er och undvik att brusa upp. Ja, brusa upp? Jag brusar aldrig upp. Ola! Jag brusar aldrig upp. Nej. Vi lugnar som en nyskakad pumbak. Yeah. Jaha, syster, då var vi klara här då. Då kan vi ta bort vakten vid gården. För här finns det ingen smittsam sjukdom längre. Så där, och så kan vi då kalla hit militären. Nu är du inga militärer. Så lugn, framför allt lugn. Ja, jag är lugn. Men det är inte lätt. Ja, nu kommer landsfiskaren igen. Vad har han nu hetat på för trams? Åh, helvete, den är kliad. Jaha. Ja, det var ju bra att så många var samlade. Säg det direkt. Är jag uttagen till fallskärmshoppare? Men se, liksom fallskärmshoppare är alla nog med skit i luften som här är. Nej, det är kriminalpolisen i stan, kollegorna, som har begärt en efterlysning av 50-årige spionen Karlsson. Och det finns upplysningar om att han har varit synlig här i trakten. Här finns ingen Karlsson. Jag heter inte Karlsson, ingen annan här. Ja, vi har en signalement och ett foto. Är det någon som har sett den här göken irra omkring här i trakten? Så... Nu du landsfiskaren, nu är du ute i motvind. Det är ju ingen Karlsson, det är ju gråshallare Blomqvist. Ja, nu är det bra. Nu blåste gick vinden. Nej, nu blev vi... Nej, fan.
Det är möjligt att han kallar sig grosshandlare. Men det är den här göken vi ska ha tag på. Är det någon som har en upplysning om honom? Jaså? Han har bott hos mig ett par dagar, men bara medan han väntar på gris. Ta har... gris? Gris? Men fan sa gris här? Gris? Kristersson? Det är ju mer han har väntat på. Hör du nu, Erik. Det här är allvarliga saker. Det handlar om spioneri. Kallar du mig för spion? Har jag inte lugna ner dig? Vi måste ha tag i den här Karlsson Blomqvist. Ja, vi måste ha tag i den här Karlsson Spionqvist. Han kan ju sabotera hela min skoverkstad. Det vore något att sabotera det. Jag har militära hemligheter här inne. Vad säger du? Ja, det visste du inte ens, det visste jag. Men du vet, jag har faktiskt ett par tofflor som tillhör sergeant Mortensons. Du pratar så mycket strunt som han är rent matt. För sista gången, är det någon som har sett honom? Ja, han var här nyss. Ja, men, först, men ja. Nu har jag inte sett honom på länge. Där med dungen där, han vet nog, han är i fingrarna. Hallå, kom hit ögonblickligen. Ja, framme bara. Ja, vad gäller det? Har ni sett personen på fotot här på platsen? Var? Där. Här. Har han sagt det, eller? Har ni sett honom, eller har ni inte? Ja, nej, det är inte jag skyldig att svara er på. Va? Inte det? Henriken. Så du har alltså lurat oss hela tiden? Ja, så det var han som sprutade mig i halsen. Jag kommer aldrig att tala militär med hela mitt liv, säger jag bara. Ni fick precis den medicin ni behövde. Och den där påssjukan kom på lite väl hastigt för att verka helt trovärdig. Det var Nils Eriks idé. Du tror du är slugor du. Men det är bara som du tror, för nu sätter du där med skägget i bensåret. I bremshåret. Nej, Kristersson. Det lilla skämtet är avslöjat. Ja, så. Ja, men vad har du min dotter då? Vad har du Greta? Hej, lille far. Hej. Nej, nu jävla blommalöken. Hils egen dotter går i kombat mot sin egen far. Nej, Kristersson. Jag ber här på stående fot att få anhålla om er dotters hand. Ja. Min dotters hand? Nej, men hennes fars fot i röva ska det vara. Stopp, stopp. Vi har viktiga saker att sköta. Det är Karlsson Blomqvist. Var det något? Nej. Ja, adjö då och tack så mycket för välfägnade. Stopp i lagens namn. Jaså. Så Karlsson ska ut och resa. Nu förstår jag ingenting. Jag heter inte Karlsson. Nej, jag är grosshandlare Blomqvist från Göteborg. Ja, det kan min käre vän Kristersson intyga här. Jag är inte din käre vän. Jag är inte vän med en spion. Men du har nästlat in här, din ärkeskurk. Ja, det är inte lönt att neka. Vi har ett signalement och ett foto här. Ja, så det blir bara att följa med. Men inga Houdini-tricks. Här har jag statens handkloar. Kom inte närmare! Rör mig inte, för då springer i luften allesammans. Vad är det för en liten fånig burk? Sätt ögonblick, landsfiskalen, för guds skull! Henriken känner tydligen igen den fåniga lilla burken. Vad är det, Henrik? Och vad är det? Är det litter och klyster kol? Det är världens mest koncentrerade sprängämne. Vimse, vimse, spindel! Hur har ni fått tag i den dunken? Ja, fråga Furin där. Furin Malmberg, hur hänger det här ihop? Jo, det hänger ihop. Jag menar, snart ska jag berätta hur det hänger ihop. Jag ska bara göra upp en affär med den här tjommen först. Vad skulle jag... Försiktigt! Skyddsvillig vård! Ta beteckning! Greta! Men det spränger ju inte. Hur kommer det sig? Sicken jäkla smäll det inte blir. Men jag dricker inte åt. Det kan vara så fördröjd utlösning så det kommer i byxan. Eller vad säger jag?
det spränger i tarmarna när den har svårighet. Ja, dynamit är det förvisso, men jag skulle tro att det här sprängämnet kan på sin höjd orsaka baksmälla. Ja, det luktar ju skit. Det luktar skit i burken. I burken. Nej, jag skulle tippa att det här dundret håller närmare än 95%. 96. Vadå 96? Vad gör ni här allihop? Och vad är det som luktar? Och vad gör ni med grosshandlaren? Och Matilda lilla, den här gode gossen försökte spränga oss i luften allihop. Men den gubben gick inte. Nå, förriven, kan vi få en förklaring? Ja, det ska gå bra. Det var så här att den här tjommen och jag, vi hade en del affärer ihop för en massa år sedan. Men han lurade mig och jag åkte dit. Men jag tog mitt straff. Ja, och så hade jag ju tur att träffa honom här ute efter alla dessa år. Och ja, och då låtsades jag gå med på hans skumma affärer för att kunna betala gammal skuld. Det skulle förriden ha meddelat mig. Det skulle förriden ha meddelat han. Ja, jo, men det är en hallål detta, vet du. Och därför ringde jag polisen in i stan istället. Kollegorna. Ja, just det. Och sa att han var här ute. Och sen var det jag som gav honom den där burken. Men jag fyllde med någon smörja. Jag hittade en lada där. Det vet jag vad det är. Det var det shit. Nej, jag har inte varit. Det var inte med. Det där var inte jag vill ha förskott. Nej, jag får nog in och byta byxor. In och byta skjorta. För jag har stött upp ett svetter. Förriven står till polisens förfogande under utredningen. Vi följer med landsfiskalen. Slagchef Henrik. Ja, då tar vi och rappar på här så vi kommer in. Ja, så ska det se ut. Det är riktigt. Där ska det se ut. Där kommer det. Där, ja, det är riktigt. Där. Ja, visst fan, jag ska ju med om mig. Ja, för Henriken, jag får be om ursäkt, ja. Jag har börjat med åt som en tjurig gammal träskall. Men jag ska aldrig glömma att du vågar livet för Greta och våran skull. Det var ju bara lite hembränt i dunken. Det visste inte du, min gosse. Men är det så du vill ha en gammal tvärvig till svärfar så... Ja, min välsignelse har du. Ja, men Nils-Erik! Tidkäring! Du ville gifta bort vår dotter med en spion. Men nu det. Nu är det jag som väljer svärson. Tack, farbror. Nå, tant. Kan vi gräva ner stridsyxan nu då? Nej. Nej, men mor. Bertil, han är med grosshandlare i det civila. Fast hans affär är mö större än Blomqvists. Jaså, min san. Ja. Ja, jag har ju ingenting att säga till om här, ja. Men ska jag ändå säga något så... Ta en kaka. Svärmor, ja. Lilla. Ja. Nej, men titta, så vackert. Ja. En sån förtjusande liten gruppering. Ja, så Ola. Du har varit och bytt skjorta, säger jag. Jag vill bara göra mig lite snygg. Ja, du valar så illa sjungen. Ja, så Matilda, du är på väg till kaffekalas och ska skvallra med dina hårda kakor. Ja, du har lärt mig att prata om nu om den där gode vännen Blomqvist. Ja, och så dina byxor, Ola. Det är rätt, Matilda, bara ge en på tafsen. Ja. Men nu får du gå in och göra i ordning i huset, så du. Ja, snart kommer militärerna hit. Ja, ja, du tar order av Bertil. Ja, två fingrar vänster kallas Bertil. Ja, det ska bli riktigt roligt med lite nytt folk här på gården. Ja, nu har jag fått fel på öronen då. Greta, nu tar du med dig Bertil in i huset så han får se hur dant det är. Så kan vi göra så här att vi byter. Jag kan ta den där och så tar han kakorna. Så kan ni äta lite när ni har lyssnat på hångla.
är det för någonting här förresten? Det? Ja. Det. Vatten. Kom, Bertil. Ja, ja. Ja, men då tar jag och vattnar blommorna lite så får ni vara i fri en stund där inne. Nu du, Nils-Erik. Nu skall den bort pelargon. Ja, har aldrig smakat sprit i hela mitt liv. Men jag är säker på att hade jag gjort det, då hade det smakat något sånt här. Eller hur, Nils-Erik? Ja. Nej, nu får du väl ha hjälp med Peters tofflor om jag ska bli färdig någon gång. Var ska du hem? Jag ska till skolan och prova uniform. Och med tanke på dina byxor så provar jag alla gasmasken med. Ja, då är vi... Har du grunnat på mitt förslag? Ja. Och du säger... Nej, fy fasen. Emma, nu förstår jag inte, för nu har du inte föreningen och du har inte Peter. Peter! Och du kan ju inte... Här kommer jag, ja. Ja, hej. Jag ska bara överlämna ett halvt kilo salt. Fint salt. Va? Adjö. Petter! Förlåt mig. Vet jag inte om jag kan. Petter. Jag älskar dig. Ja, det gör hon. Hon har gått här och pillat i dina trätofflor hela dagen. Är det sant? Ja. Emma! Det ska inte bli några fler fnurror på den här tråden. Då åker vi in till stan och köper ringar. Ja. Och nu blir det lilla samlag. Det var så jävla! Vad säger du? Det här är ju... Nej, nu blir det lilla samlag. Nu blir det... Vad sa jag? Att jag tänkte sagt i samlag. Saltlag! Men ja, det blir det ju omtid. Ja, saltlag kanske är bra mot myror. Ja. Nej, men Jesus, ska Peter gifta sig? Då måste jag skönna mig så jag får färdigt hans träskor. Hallå, hallå. Mm.